det finns någon mer som jag får tänka om. Om det kom en försiktig liten pojke som liksom jag satte stå med att göra hus varenda dag. Fast på sätt och vis så skulle det vara bra, utifall det fanns en till som jag. En som jag, sån som jag. Och vad mycket kul vi kunde ha. Tänker sig han och mig. Oj, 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 hur ger det mig? Jo, för då var vi två. Tänk vad hus vi kunde göra då. Dubbelt upp mot nu ger jag mig hjärtan på. Men vad skulle farsan säga då?